Magnus. Hej. Kvällsöppet. Nöjesrevyn. Bullen. Bullipumpa. Det kommer mera. Mitt i naturen. Zonen. Hur gör djur? Så kan det gå om man inte har betalt tv-avgiften. Vill du också ha snigel på ögat? Om inte, ring 020-91-00-00. Dygnet runt. Skärp tv-avgiftkontroll. Just nu i Malmö, Bergen, Vänersborg och i Västerås.